En muslimsk ledare hade en sittning för debatter och diskussioner. Och plötsligt kom en judisk man bland folket för att lyssna. Han var välklädd med ett gott ansikte och doftade gott. Han var vältalig och uttryckte sig bra. När sittningen var klar så kallade muslimen denna man och sa till honom: "Du är israelit, eller hur?" Alltså jude. Israeliten sa: "Ja, det stämmer." Så sa muslimen till honom: "Konvertera till islam så lovar jag dig bra saker." Juden sa: "Min religion och mina farfäders religion." Sedan gick han iväg. Året därpå kom juden tillbaka till denna samling, men denna gång som muslim. Och han började prata inom fiqh, alltså islamiska frågor, i vad som är tillåtet och vad som är förbjudet. Det vill säga halal och haram. Samt pratade han om profetens hadither, och han talade bra och sa bra saker. När sittningen var klar så ropade muslimska ledaren på honom och sa: "Är du inte personen som jag träffade på tidigare?" Han sa: "Visst, det är jag." Så han frågade: "Vad är anledningen till att du blev muslim?" Juden sa: "Jag lämnade din sammankomst den där dagen och fick då idén att sätta dessa religioner på prov genom att göra ett experiment. Och eftersom jag är en duktig skrivare så gick jag till Bibeln och jag skrev 3 kopior av den. Och jag la till saker och tog bort saker. Sedan la jag boken i kyrkan och folk köpte den av mig och ingen ansträngde sig i att läsa vad som finns i den eller att ens gå igenom boken. Sedan skrev jag 3 exemplar av Toran. Och jag la till saker och tog bort saker. Och jag la in den i synagogan och de köpte den av mig. Och ingen granskade boken eller ansträngde sig att läsa den. Sedan vände jag mig till Koranen och jag skrev 3 exemplar. Men muslimerna, de sa: "Vi kommer inte att acceptera den förrän vi har läst den och granskat den samt gått igenom hela boken först innan den säljs." Och när de började läsa min bok upptäckte de alla misstag och allt som jag lagt till eller tagit bort. Och de brände min Koran och ville nästan döda mig av ilskan. Då visste jag att detta var den sanna boken som Allah hade bevarat. Och detta var anledningen till att jag antog islam.